Hej! Hallå! Nej men tjena! Hallå! Trevligt att se er. Så himla nice att ni kom hit på afrikansk kulturnatt. Absolut, kom närmare. I like your dashiki, yes gal. Yes, work it. Kom gärna så nära som ni kan. Så tänkte vi att vi ska fylla rummet med massa kärlek och värme och dans. Och afrobeats och dancehall. Någon som gillar den musiken här? Nej, ingen? Aha, okej. Okay. Jag ska gå. Nej men tjenare! Oj, oj! Jag heter Aurelia Day idag. Kan någon säga oj, oj? Jag sa, kan någon säga oj, oj? Vad är vi här och fira? Afrikansk kulturnatt! Afrikansk! Woo! Jag kommer, I'm gonna get your vibe up, don't you worry. Partillo! Ska vi köra? Hej! Yeah.
luften kastas alla tråkigheter. Och tillbaka ner så regnar kärleken. Alltså vi kastar upp liksom, så här, upp, upp. Kasta upp alla haters och drama. That's where the drama. Okej, okay. Jag vill bara göra det med mig. Vi kan göra lite dans på det. Put some oomph into it. Whatever you want to do, okay? Oh,
mycket. Oh my god. En ny låt. Vi ska spela den nu. Jajamän. Jag vill se alla klappa händerna. Och dansa såklart. Give me something. Me never go back to your beat. So if I want you to give me a